Och nu kommer Gail i regnloppet, läkmästaren. Men jag tror att sådant kommer helt fel. Ja, bra. Så det bra är det inte. Salta till i det här Gail. Nästa teknikgren, det är höjdhopp för kvinnor av riktigt fina grenarna under kvällen. En gren som presenteras av One Partner Group. Först ut, årsbästa på 1,94. Tävlandes för Polen, Kamila Lićwinko. Ja, 96 har hoppat 2 meter som allra bäst från Belarus, Kamila Lićwinko. Ytterligare en 96 konkurska hittills i sommar från Ukraina, Irina Gerashenko. Från Australien, också en 96, topp 10 i världen i sommar, Eleanor Patterson. Från Schweiz, delat femma på världsbästa listan, en 97 i sommar, lyckas upp i går för salongen Lang. 2 meter igen, tvåa i världen i år, tävlandes för Australien, Nicola McDermott. Ja, hon har sagt att det kanske är den sista säsongen och hon får krönaren med en OS-start i Tokyo, ska jag säga. Hon har varit 1,92 hittills i sommar med bud på mer från Trångsviken, Rika Kinsey! Hon har 0,6 hoppar hon inomhus i vintern, så det är 2 meter igen hittills i sommar från Ukraina, Jaroslava Mahuchi. Och med fler av Nadia, juniorvärldsrekord, juniorvinnare
Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Lightning!
On your marks.
5 och 6. Bra givetvis att man var goda och världens bästa inom andra. Thank you.
Thank you.
här är vi där. Bara 2, 3, 4 och 5 har alla sprungit en bra bit under 10 sekunder i år. Då ligger man på risken 85.
2.07. De sexta svenska arenan har hoppat 2.5 minuter på sig. Det här är Tillsammans med Kenneth och Patrick.